god eftermiddag. Det vi ska göra idag är att vi ska huvudsakligen prata om bottom-up-parsning. Det är den där lilla figuren ska föreställa. Man bygger parsträd fast nerifrån och upp, till skillnad från uppifrån och ner som vi hade förut. Men vi ska börja med att prata lite om look ahead och någonting som heter vänsterfaktorisering som vi ska titta på sen. Det är ju så här att när man jobbar med en Porsche så vill man för det mesta att den ska klara sig genom att titta på en enda token. Men vi ska se på när det är lite svårt att göra det. Säg att vi har ett lite enkelt språk. Det består av satser som kan vara antingen uttryck som 2 plus 2 eller en tilldel som x är lika med 5. Men förutom 2 plus 2 och x lika med 5, så i och med att vi har variabler så kan uttrycken börja med x också. Så det kan stå x plus 2, då är det ett uttryck. Och ni kommer ihåg att när vi gör en sån här prediktiv recursive descent Porsche, då måste man veta vilken regel man ska använda när man kommer till den tokenen. Så att om det är så att en tilldelning alltid ser ut som så att den börjar med en identifierare, sen kommer lika med och sen kommer ett uttryck. Medan uttryck då kan vara alla möjliga saker, det kan vara diverse saker. Då kommer ni ihåg det här med first-mängderna. Vad är det som kan stå först i en tilldelning? Eller vad är det som alltid står först i en tilldelning? Uttryck. Identifierare. Varje tilldelning börjar med en identifierare. Så att first-mängden för tilldelning är identifierare. Eller vad säger jag? Vad skriver jag med? Identifierare. First-mängden för uttryck. Ja, så ska jag skriva. Tal kan det börja med. Identifierare kan komma. Kanske vänsterparentes om vi har parentesuttryck. Minus och plus skulle kunna finnas med. Och vad man nu kan ha som början på ett uttryck. Men som ni ser, de här är ju inte disjunkta, de här mängderna. Så kommer man till en identifierare så vet man inte om det här är början på ett uttryck eller början på en tilldel. Det vill säga, om inmatningen är A, då kan det ju vara så att sen så kommer det att komma plus 2, eller så kan det vara så att sen kommer lika med 2. Och det vet vi ju inte genom att titta på A. Så hade vi haft en sån här recursive descent Porsche där man har en funktion som heter sats och som sen ska kolla om det är uttryck eller tilldelning som kommer här, då vet vi inte vilken gren i if-satsen vi ska gå in i. Och då kan man ju tänka sig att, men vi tittar på nästa token. Vi tittar på nästa, och då är det ju så att, står det plus där så vet vi att det måste det vara ett uttryck. Står det lika med så vet vi att då måste det vara en tilldelning. Och det funkar i det här fallet. Men det räcker inte alltid. Och om vi lämnar det här väldigt enkla språket nu och går över till, låt oss säga, riktig C. Eller för den delen C++ eller Java eller C#. Så då kan man ju skriva sådana saker som A index B index 7 plus 1 är lika med 8. Man kan också använda tilldelningar som uttryck. Ni vet att skriver jag x är lika med 8 i C och C++ och Java och så vidare, så har det här ett värde, nämligen 8. Om nu vi antar att x faktiskt är en helt och svag. Så att där skulle man kunna skriva på det här viset. Och det där gör att vi kan behöva titta väldigt många tokens framåt. Om vi ser att vi har en inledning. Här kommer ett A. Ja, jättebra. Är detta början på ett uttryck eller en tilldelning? Och i C spelar det ingen roll, för att tilldelningarna är en sorts uttryck. Likhetsoperatorn, eller tilldelningsoperatorn, är bara en operator bland andra egentligen när det gäller Porsche. Men om vi nu ska skilja mellan uttryck och tilldelning,
Så ja, det räcker inte att titta på nästa token, för den kan ju vara en glammer och 3 plus 4 plus Z. Och sen kommer antingen plus eller lika med. Så här ser ni, här behöver vi inte bara en token look här, utan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tokens look här. Och vill man inte ha 9 tokens look här utan vill nöja med, då får man ju välja ett av fallen här. Låt oss anta att vi gissar att det ska bli ett uttryck. Och sen när vi kommer hit så var det lika med. Ja, då får man backtracka och backa tillbaka. Och det ännu värre är att det räcker inte med bara det. För att ibland så kan man behöva ha ett vägskäl till senare, så att säga. Låt oss säga att vi har en inmatning som ser ut så här. Ja. Och sen kommer B. Och sen kommer 5 plus 6. Ja. Vi säger att vi har den här inmatningen. Ja, till att börja med nu så är frågan, är det här början på en tilldelning eller ett uttryck? Ja, det är samma sak som förut. Vi vet inte. Någonstans här borta så kommer antingen plus eller lika med. Vi vet inte vilket. Men det här då? Är det en tilldelning eller ett uttryck? Ja, samma sak där. Här så kommer det antingen plus eller lika med. Och vi vet inte om hela alltihopa är ett uttryck eller en tilldelning. Vi vet inte om den här delen av det hela är ett uttryck eller en tilldelning. Så att nu har vi inte bara ett val och så får man backtracka till det. Utan det är två stycken. Så att här någonstans så får man börja med att välja uttryck eller tilldelning. Sen kommer man dit. Ja, då är det ett val till uttryck eller tilldelning. Och ni ser alltså att om man ska gå framåt och titta framåt, så dels så kan man behöva oändligt många tokens look ahead. Och vi har också flera, ett helt träd av valmöjligheter här. Så man kan behöva backtracka lite, ja, olika långt och beroende på vad det är man hittar när man kommer fram. Så att de flesta Porsche som man jobbar med, de har just en tokens look ahead, och så försöker man lösa det här på annat sätt. Och vi kommer att se sen hur det funkar när man bygger trädet nerifrån sådana här bottom-up Porsche. Men i vissa fall så kan man ha en first-konflikt i sin grammatik, och så kan man lösa det problemet genom att skriva om grammatiken. Och ni kommer ihåg från igår då, när vi pratade om eliminering av vänsterrekursion, att hade vi en produktion som såg ut så här någonting, en icke-terminal som är definierad eller kan expanderas till samma icke-terminal förutom något mer eller något annat då, så att det tar slut någon gång. Då kunde vi skriva om allt det där och få en grammatik som funkade att göra en prediktiv rekursiv recensionsparse. Låt oss titta på en first-konflikt i samma sak. Låt oss titta på en first-konflikt som man kanske kan lösa. Låt oss säga att vi har den här grammatiken, att en sats kan vara if, och ni vet hur en if-sats ser ut, den ser ut sådär, och sen kommer ett uttryck, och sen en klammer, och sen kommer en annan sats. Eller så kan man ju ha en else-gren. Så att vi får en regel till, en produktion till, som säger att en sats kan vara ett uttryck. En sats, och sen kommer nyckelordet else, och sen kommer en annan sats. Och de där satserna kan vara block som man har satt ihop i klandrar, men behöver inte vara det. Ska vi nu göra en predictive recursive descent parser, så får man ju förstås det här problemet att, ja, vi ska parsa en sats. If look ahead är lika med nyckelordet if. Så ja, vad ska vi göra då? Vilken regel är det vi ska parsa? Vi vet inte om det kommer att komma en else långt senare sen. Vi skulle behöva massa tokens look ahead för att kunna veta om det kommer en else sen. Så vad gör man istället då? Jo, då finns det något som heter vänsterfaktorisering. Och i det här fallet, ja, vi har ju problemet att first-mängderna här
de är samma. Och då är de förstås överlappande. Men i det här fallet så kan vi ju notera att början är densamma. Hela den här biten här, dit fram, skulle man kunna bryta ut. Ungefär som att om man har ett uttryck i matematiken som ser ut så här. AB plus AC. Då kan man faktorisera ut A och göra om det här till A gånger B plus C på det viset. Och lite samma tanke är det här. Här har vi två satser som, eller två produktioner då, vars högerled börjar med samma sak. Då bryter vi ut det ungefär som vi bröt ut A här. Så tanken med vänsterfaktorisering då, det är att om jag har en icke-terminal A som kan vara antingen x följt av y eller x följt av z. Och på samma sätt som när vi pratade vänsterrekursion då, A är en icke-terminal och både x och y kan vara alla möjliga saker. Det kan vara en hel följd av terminaler och icke-terminaler, precis som jag sett här uppe. Och det man gör då, det är helt enkelt det här, att göra om grammatiken. Säg att A börjar på X. Ja, A kommer ju börja på X. Och sen kommer resten. Den kallar vi för rest helt enkelt. Och denna rest är då antingen Y eller Z då, precis som det står här. Så. Och om man tillämpar det på våra if-sats där, vad händer då för någonting? Jo, om vi identifierar vad som är vad här nu, så uppenbarligen så är ju sats, det är det som är A i vår kokboksregel här nere, den här gemensamma början, ja, det är den som heter X, och det är samma X där nere, och sen har vi då Y och Z. Z är det här. Och Y. Ja, det är ju det här tomma. Jag skriver lite sådana tomsymboler. För i det här fallet så ska det inte stå någonting alls där. Och då använder vi kokboksreglerna. Vi säger att A. Och det var ju sats. Så. Blir. If. Vänster parentes. Tryck, höger parentes, sats, ja det var ju x, följt av resten, och resten är antingen, och nu vänder jag på y och z här för att det brukar vara så att man skriver m till sist då. Antingen ska det stå else, sats, eller så ska det inte stå någonting. Och det här var då Z, och det där var Y. Så. Så vänsterfaktorisering, man tar den gemensamma början och slår ihop den till en produktion, kan man säga. Och nu när vi ska skriva en page för det här. Void sats. Ja, då är det ju inget konstigt. If look ahead är lika med nyckelordet if. Vad ska vi göra då? Jo, då ska vi först matcha mot if. Sen ska vi matcha mot vänster parentes. Sen ska vi inte matcha mot uttryck, för uttryck är ingenting som man matchar mot med matchfunktionen, för det är ju inte en terminal, utan uttrycket är en icke-terminal. Så vi måste anropa funktionen uttryck. Och vi ska matcha höger parentes, och sen ska vi inte matcha sats, utan vi ska parsa sats, vi anropar satsfunktionen. Och sist då, så anropar vi bara rest.
Och om det nu fanns andra satser också förutom if-satsen så får vi fortsätta här och analysera dem. Men funktionen rest då? Ja, som vanligt när vi hanterar två möjliga produktioner. If look ahead är lika med nyckelordet else. Ja, då ska vi matcha else och parsansats. Så att jag skriver match else. Och så anropar jag funktionen sats då som är den där som parsen är sats. Och i annat fall, vad ska vi göra då? Vad gör vi i annat fall? Om det inte står ens. Det kommer något helt annat. Vad gör vi då för något? Då är det inget. Inget. För att tomt är ingenting. Vi behöver inte kolla att det verkligen är ingenting som kommer. För att tomt får alltid plats. Och vi ska inte göra någonting alls. Så jag skriver bara empty här. Men programmet ska inte göra någonting. Och därmed så är det slut på funktionen rest. Det där var så vänsterfaktorisering. Funkar när man har just den här typen av uttryck då, som, eller typen av grammatik när man har två produktioner som börjar på samma sak. Till exempel för it-satsen. Sen finns det andra fall där det inte funkar lika lätt att göra det här. Och då kommer vi osökt till nästa spännande punkt här. Nämligen bottom-up-parsning. Vi sa ju det att det här med att man inte får ha first-konflikter och inte vänsterrekursion och sånt. Det är sånt som krävs när vi ska göra den här typen av prediktiv recursive descent parser som bygger parsträdet uppifrån och ner. Men gör man tvärtom, bygger nerifrån och upp, då så har vi inte samma begränsningar på grammatiken. Så en sån här grammatik med first-konflikter eller för den delen vänsterrekursion funkar utmärkt om man bygger parsträdet nerifrån. Så låt oss titta på hur det görs. Bottom-up-parsningen är nerifrån och upp-parsning. Och idén här är nu att till skillnad från top-down-parsning, man hela tiden måste veta vilken produktion det är man ska använda, så väntar man tills senare när man har sett resten av inmatningen så att man vet vad det ska bli för någonting som ska väljas. Och jag hade ju, innan jag suddade ut så hade jag ett träd med valmöjligheter här. Och då var det svårt med top-down-parsning för att vi måste backtracka om vi väljer fel. Men om man nu tänker sig träd, hur gör man när man traverserar ett träd? Man ska gå igenom ett binärt träd till exempel och hitta ett tal i det binära trädet. Ja, man gör en rekursiv funktion som går ner här och sen går ner där. Och den rekursiva funktionen, ja, en rekursiv funktion använder stacken för att veta var den ska hoppa tillbaka. Man skulle alternativt kunna ha en egen explicit stack. Att jag börjar med att på en stack här lagra, ja, nu väljer jag en av de här, ja, då väljer jag den. Och sen där så väljer jag den. Och sen när jag kommer hit och ska hoppa tillbaka, då kan jag poppa från stacken här. Så sättet att traversera, gå igenom ett träd, en trädstruktur, är att använda sig av en stack. Så att på stacken lägger man dit det jag ska hoppa tillbaka. Och principen är ungefär samma för bottom-up-parsning. Man har en stack. Och när man kommer till ett ställe där man inte vet vad man ska använda för produktion, så lägger man så att säga det valet på stacken. Så låt oss titta på hur det funkar. Vi har en grammatik till att börja med. Som ser ut så här. E står för expression, alltså uttryck. Och ett uttryck kan vara ett uttryck plus ett annat uttryck. Det kallar vi för regel nummer ett.
Ett uttryck kan vara ett uttryck gånger ett annat uttryck. Det kallar vi för regel nummer två. Och ett uttryck kan vara bara en identifierare också. Det är regel nummer tre. Det är vår grammatik. Och vad har vi för problem med den här grammatiken? Ja, om vi tänker oss top-down-parsning med prediktiv rekurs eller sandpars, så har vi uppenbarligen massor med förskonflikter. Alla de här produktionerna kommer att börja med det. Det är liksom identifierat vi jobbar med. Vi kan plussa ihop dem och gånger ihop dem. Så det är ett problem som vi skulle behöva göra om vi skulle ha en top-down-parse. Sen finns det ett problem till med den här grammatiken som är ett problem med själva grammatiken och inte med parsningen. Jag vet inte om ni kommer ihåg vad det är för dumt med det här. Grammatiken är tvetydig. Jag har inte sagt någonting. Jag har sagt att jag kan plussa upp och gånga ihop saker, men jag har inte sagt någonting ifall addition eller multiplikation har någon prioritet jämfört med den andra. Så att det här går att, det här uttrycket här går att tolka då både som att jag börjar med plus och sen multiplicerar med zetan, eller som att jag börjar med multiplikationen i gånger zetan. Och sen, efter det så får jag göra addition med x plus resultat. Och om det nu är vanlig matte, vilket är rätt. Ja, gånger har högre prioritet än plus. Men enligt den här grammatiken så är bägge tillåtna. Och vi sparar det för att vi ska se vad som händer i bottom-up-parsen när man har den här typen av tvetydighet. Jag ska göra det här steg för steg nu, men innan jag gör det så låt oss härleda ett av de här möjliga träden. Det här är ju inte parsträd, utan det här är syntaxträd, förenklade parsträd. Men om vi utgår från E här, och sen använder vi, låt oss säga, den felaktiga regeln här, att vi expanderar enligt regel nummer två där, expression till expression gånger expression. Sen jobbar vi vidare och expanderar den där till expression plus expression. Och sen så ska vi använda den sista regeln här för att expandera alla dessa expressions till id. Plus id. Jag gör alltsammans i en enda. Och om man tittar på parsträdet som man bygger, ja, då är det som vanligt att varje produktion som man använder blir en nod i trädet. Den här första produktionen. Ser ut sådär. Sen så gjorde vi om den första här till i plus e. Och sen blev alla tre, ja, det blev identifierare då. Enligt regel tre. Så det där är ett parsträd och ja. Enkel fråga. Vilket av de två syntaxträden där till vänster motsvarar detta parsträd? Översträd. Ja, för att gånger i rotnoden och här är uttrycket att vi har gånger i rotnoden också.
Det där ska vi se om vi kan få fram då, eller vi ska, nu ska vi göra det här åt andra hållet. Vi ska korsa istället för att generera. Jag skriver ett exempel här borta istället. Låt mig göra en sorts tabell här. Att i den första kolumnen, inmatning kvar. Och från början då så har jag ju x plus y gånger z. Och nu skriver jag x, y och z istället för identifiera, så syns det lite tydligare. Men det är ju liksom identifiera plus identifiera gånger identifiera. Och sen har vi ju en aktuell token som vi tittar på. Vi tittar på en i taget som vanligt. Sen kan man göra saker. Och vi kommer att se att den åtgärd man kan göra är antingen att skifta eller reducera. Och att skifta betyder att man tar någonting och lägger på stacken. Att reducera betyder att man använder reglerna här. Men vi kommer att titta mer på det också. Den här stacken kommer att innehålla saker och jag har en kolumn här för hur stacken kommer att se ut också. Från början är den tom. Så. Och sen har jag en liten anmärkningskolumn här där vi kan anteckna saker som är intressanta. Så, inmatning kvar. Till att börja med x plus y gånger z. Och det vi kan göra är alltså skifta eller reducera. Och skifta, ja, det betyder att man tar en token från inmatningen och lägger på stacken. Att reducera betyder att man tar saker som ligger på stacken och använder de här reglerna för att göra om dem till någonting annat. Och i det här fallet, nu är stacken tom till att börja med, så vi kan inte reducera, vi måste skifta. Så åtgärden är skifta. Och vad hamnar då på stacken? Jo, då är det ju x som hamnar på stacken. Och vill man skriva en anmärkning så kan man skriva att ja, det var det enda vi kunde göra. Nu, inmatningen ser ut så här. Nu är det plus som är aktuell token. Och nu kan vi förstås, om vi vill, skifta igen. Vi skulle kunna ta plusset och lägga på stacken. Men vi kan också använda våra regler här, för att det som ligger på stacken, det står ju x här. Men x är ju en identifierare, så att vi kan läsa det som att det står identifierare. Ja, då kan vi använda regel nummer 3 här. Att tolka den där identifieraren som ett uttryck. Det vill säga reducera identifieraren x till expression i. Så det gör vi. Reducera med regel 3. Och på stacken så tar jag x:et och gör om det till uttryck. Så nu på stacken så ligger det uttryck. Det är inte bara att det ligger identifierad x där, utan jag har faktiskt tolkat det som ett uttryck. Så att nu är det ett uttryck som jag har lyckats komma fram till. Ja. Inmatningen, i och med att jag inte skiftade in någonting så ser inmatningen fortfarande likadan ut. Det är fortfarande plus här. Så att där har det inget ändrats. Ja, skifta eller reducera. Ja, vad kan jag göra för något? Kan jag reducera e till någonting? Nej, det finns ingen regel som har e i högerledet som jag kan tolka som någonting annat eller inga. Så att där kan jag inte reducera det, utan jag måste skifta. Så att jag skiftar det här plusset till stack.
men nu tänker jag så att botten på stacken är här och så att stacken växer åt det hållet. Stacktoppen är plus. Och vad ligger nu på stacken? Jo, E plus. Och i inmatningen, vad är kvar? Jo, Y gånger Z. Och Y är aktuellt. Vad kan jag göra nu då? Kan jag reducera det som ligger på stacken? Ja, E plus. Det finns ingen regel som säger att E plus kan tolkas som något. Möjligen den där, men då måste jag ha ett E till. Och det har jag inte. Jag har bara E plus på stacken. Så jag kan inte reducera. Jag måste skifta. Så jag skiftar. Och vad hamnar på stacken då? Jo, E plus identifierar Y. Då står det E plus Y där. E plus identifierar. Ja, vad ska jag göra nu då? Nu ligger gången Z här. Och på stacken E plus Y. Och jag skulle förstås kunna skifta dit ett gångertecken här. Eller så kan jag göra som jag gjorde här uppe, att jag noterar den här identifieraren går enligt regel 3 tolka som ett uttryck. Det kan jag göra. Däremot, det där med att skifta dit ett gångertecken, om jag nu skriver ett lite löst gångertecken här. Ah, man måste titta lite framåt också. Man har tabeller när man kollar och ser att kommer jag någonsin att kunna ha identifierare gånger någonting? Nej, jag kommer inte att kunna ha det. Om jag här ritar stacken så här. E plus identifierar Y då, här är den. Och sen lägger till vad jag än lägger till här, så kommer jag inte, när jag har mer grejer ovanför här, att kunna göra något med det här. För att som vanligt med en stack så är det bara sakerna högst upp. Antingen det högsta elementet eller de översta elementen här som jag kan göra något med. Så att när jag har lagt saker ovanpå ID så skulle jag vara tvungen att ha en regel som säger att i högerledet har jag ID och sen mera jox. Och det har jag inte. Så att, tittar man lite framåt så jag kommer inte att kunna göra någonting med ett gångertecken som jag lägger på stacken nu. Så att egentligen det enda valet jag har här, det är att reducera. Så det gör vi. Jag förstår inte. Mm. Varför det? För man kan ju lägga till en annan identifierare efter gångertecknet. Ja, E plus ID gånger. Så där kan man göra, det är riktigt. Så kan man göra. Eller skulle kunna, man tänker sig att man skiftar dit alla grejerna på stacken. Och sen ska jag försöka göra något med det här. Ja, ID, jag kan använda regel 3 där, jag gör om den till E, expression. Jättebra. Vad gör jag sen då? Finns det någon regel jag kan använda där? Det jag vill göra är någonting med det här. Kan man inte köra E där och sen köra med E? Du menar på den? Två. Ja. Göra den? Jo, men där kommer problemet. Man får inte gå in inne i stacken och göra saker. Ja. Det är en stack är ju så att man jobbar alltid med det som är högst upp. Om det är antingen ett element högst upp på stacken eller de översta elementen. Så gå in mitt i stacken och börja göra om den här till E enligt regel 3. Nej, det får man inte göra. Men om det var ett E, skulle man ha... Om det var ett E, om det står E här. Ja, ja. Skulle man kunna använda regel 2? Då kan man, då är det E gånger E. Ja, då kan man använda E. Ja. Regel 2, precis. Då ska vi se, jag får dra ett litet streck här så att jag ser var jag är någonstans. Där. Jag kommer att behöva reducera nu för att det här fick jag som sagt inte göra. Och identifiera en Y här kan jag reducera till E enligt regel 3. Så att reducera med regel 3 här. Så att nu så görs Y om till ett E och nu ligger E plus E på stacken. Sen händer något spännande här. Inmatningen är fortfarande gånger Z kvar. Och nu kan jag välja här.
Och ni kommer ihåg att det var en tvetydig grammatik. Och stacken ser ut så här. Och det här är botten på stacken. Och det där i-et där, det är ju det första x-et. Det där är i-et. Nu så har jag ju två möjligheter här. Jag kan börja reducera. Det finns ju en regel där, regel 1 här, som säger att e plus e kan reduceras till ett uttryck. Och om jag reducerar e plus e till ett uttryck, ja, då har jag ju, fel, tvärtom. Då har jag ju sagt att ja, x plus y här, det blir ett uttryck. Och sen när jag gör gånger z, ja, då kommer det ju vara så att multiplikationen görs efter additionen. Det blir det här enligt vanliga matteregler felaktiga sättet att ta. Eller så gör jag så att jag skiftar dit gånger och z. Och sen kan jag reducera z till e. Och igen så måste man jobba med det som högst upp på stacken. E gånger e. Då kan jag reducera det här enligt gångerregeln där borta, regel 2, till e. Vilket då skulle ge att y gånger z reduceras till ett uttryck. Och sen har vi ju e plus, så att det är x plus det där. I det fallet så kommer det ju bli så att gånger görs före plus. Eller har högre prioritet, och så att det blir längre ner i trädet. Och vilken ska vi välja här? Ja, det vet vi inte. För att bägge är tillåtna enligt grammatiken. Bägge de här är ju tillåtna enligt grammatiken. Vi kan antingen skifta dit gånger så att vi får en gånger här. Eller så kan vi reducera det här till ett uttryck. Och nu har vi det som kallas en shift-reduce-konflikt. Eller shift-reduce på engelska. Shift- och reduceringskonflikt kanske på svenska. Och bägge är rätt enligt grammatiken, för att som sagt, grammatiken var tvetydig. Låt oss säga att vi väljer att skifta. Vi väljer skifta. Inte för att det måste vara så, utan för att vi måste ju välja någonting i alla fall. Det vill säga, på stacken kommer det nu att ligga e plus e gånger. Vi har stegat fram då till z. Och ja, nu är vi valda att skifta och då lägga dit e gånger. Vad ska vi göra då? Ja, vi kan inte reducera någonting som finns på stacken, för e-stjärna finns det ingenting som slutar med. Så vi måste skifta. Så på stacken så ligger nu e plus e gånger identifierade z. Och nu är det slut på inmatningen. Så vi kan inte skifta något mer. Det finns inget mer att skifta. Så nu måste vi reducera. Och vilken regel ska vi använda nu? På z som ligger överst på stacken. Regel 3. Så denna identifierade z reduceras till e. Och nästa steg så måste vi reducera igen. Och ja, vad är den enda regeln vi kan använda nu? 2. För att överst på stacken så ligger e gånger e. Vi kan inte gå in i botten av stacken och börja göra saker. Så vi reducerar med regel 2. Så e gånger e reduceras till e. Och allra sist då, så ja, då måste vi använda regel 1. Så att allra sist så reducerar vi igen. Med regel 1 som reducerar e plus e till e.
Och ER får vi anta då startsymbolen. Och då har vi alltså lyckats så vi är klara och vi har parsat färdigt. Och notera nu att det här med att vi inte vet vilken regel vi ska börja med här för att det finns olika. Nej, det gör ingenting. Vi lägger saker på stacken och sen så kan vi se vad vi ska använda för något. Vi kommer att behöva lite tabeller ibland för att till exempel med gånger här så var vi tvungna att veta att det här, det kommer inte att funka att, eller vad var det någonstans här? Här, det kommer inte att funka med att låta ha kvar identifieraren på stacken och sen skifta dit saker ovanpå, för då kan vi inte göra någonting med det. Och resultatet blir alltså, i det här fallet så blev det ju rätt. Vi valde att låta gånger här få göras med högre prioritet så att parsträdet blev det som man förväntar sig med vanlig matte. Och låt oss då börja lite grann i alla fall med ett exempel på en siffrorgivningskonflikt, och det är just if-satsen. Men det är inte samma problem som vi hade med if-satser som vi hade såg förut när vi gjorde top-down-parsning. Utan om jag tänker mig att en sats kan vara if och så vänster parentes uttryck, höger parentes och sen en sats, eller så kan det vara samma if-sats här, men med en else-grej. Det där var ju en first-konflikt, men som sagt, first-konflikter bryr oss inte om nu. Bottom-up-parsning klarar first-konflikten. Utan vi kommer att få ett annat problem. Nämligen det här problemet. Om x mindre än y så ska vi låta oss säga sätt a till 2. Nej, låt oss istället göra så att vi har en if-sats här. Istället för a lika med 2 så gör vi en if-sats till. If z är mindre än t. Så gör vi a lika med 2. Det är ju ingenting som hindrar att satsen här är en annan if-sats. Det är ju helt okej. Och vi kan ha en else-gren också. Det är lika med 3. Men det intressanta nu, som vi ska titta på efter rasten, det är det så att det här är en if-sats. Så att else-grenen hör till det ifet. Eller är det så att det här är en if-sats och den elsen hör ihop med den if. Jag ritar den avsiktligt lite inskjuten halvvägs emellan här som man inte ska se. Det får vi titta på efter. Okej. Okay.